Hej och välkommen Petter Silver. Hej. Hur är läget på dig? Ja, det är bara bra. Hur är det själv? Jo, men det är bara bra. Vad kul att ni ska in på First North. Vi vill gärna veta lite grann vad ni S2 Medical är för bolag. Ja, vi är ett medicintekniskt bolag. Vi är lite annorlunda på det sättet att vi har en filosofi att göra produkter som ska kunna vara tillgängliga egentligen oavsett vad man har för religion eller kultur och även den ekonomiska aspekten. Så vi försöker göra produkter med en väldigt bred användarbas. Mm. Och vad är det för typ av produkter då? Ja, vi fokuserar på sårläkning. Så vi började egentligen inom brännskadevård. Så både jag och min medgrundare Mårten Skog började jobba tillsammans inom ett forskningsprojekt tillsammans med brännskadeintensiven, och det är på den vägen. Mm. Var finns ni någonstans idag? Ja, vi finns, våra produkter finns på, jag tror, 14 olika länder och över flera olika kontinenter. Men vi har vårt huvudkontor i Linköping. Hur har det gått för att få de här produkterna godkända? Ja, det beror på lite vilka länder vi tittar på. Vi såg till ganska snabbt att få produkterna CE-märkta och godkända för handel i Europa. Sen håller vi på med registreringar på olika ställen runt om i världen. Och där vars det tar längst tid är faktiskt Kina. Mm. Hur går det i USA då? USA har vi valt att vänta med. Och det har väldigt mycket att göra med att, om man ser vår första produkt som vi kom ut med, var en produkt som egentligen ersätter användandet av grishud eller användandet av hud från avlidna i avancerad brännskadevård. Och då är det så att i muslimska länder, där kan man inte använda grishud och man får inte heller använda hud från avlidna. Så där fick vår produkt egentligen plats väldigt snabbt och ta upp det i tomrummet. Mm. Så det har gjort att vi har valt att fokusera väldigt mycket på Mellanöstern. Okej, okay. Om vi går in lite mer på hur de här produkterna fungerar. Skulle du kunna berätta lite grann vad den gör och hur den liksom kommer att bidra till bättre sjukvård? Ja, om man tittar då på brännskadevård där vars vi började, då är det så att produkterna är egentligen, det är cellulosabaserat, men det är som en tunn hinna. Så om du tänker dig, det ser någonting som ser ut nästan som om du river av den här hinnan som finns på kött. Och så tar du den här hinnan, som är då bara cellulosa, lägger den på ett sår. Så följer den såret väldigt tajt och du bygger upp en sårskorpa under. Så istället för att ha ett stort sår som vätskar sig så kommer du få en sårskorpa. Och sen får den ligga där tills såret är läkt och då trillar den här skorpan av. Och det gör då att man inte behöver smärtsamma förbandsbyten samtidigt som man skyddar väldigt bra. Mm. Och hur går det till idag då med den typen av behandling? Ja, när vi började så fokuserade vi enbart på de här stora centrerna för brännskadevård. Det är ju väldigt centraliserat nätverk egentligen runt om hela världen. I Sverige har vi 2 nationella center, i Egypten finns det 20, i Kina är det 375 center. Men det är väldigt centraliserat och det är ett väldigt bra internationellt nätverk. Så det är lätt för oss att nå ut med produkterna till brännskadecenter. Mm. Sen har vi sett att det finns ett otroligt behov för bättre produkter för kroniska sår. Och när vi har börjat arbeta på det sättet som man jobbar inom brännskadevård med kroniska sår har vi sett att vi kan läka sår som har, ja, här för någon vecka sedan hade vi ett sår som hade varit öppet i 35 år. Vi läkte det på 2 veckor. Och hela konceptet bygger på att vi skapar en sårskorpa och så får den naturliga läkprocessen äga rum under. Mm. Kan du berätta lite grann om hur ni ska växa som bolag? Ja, vi går ut på börsen nu just för att vi är i den fasen där vars vi vet att vår produkt fungerar. Vi har passerat liksom de här basala stegen av forskning och vi håller på att bygga upp vår marknad. Så sättet som vi växer nu är att vi jobbar med en egen försäljningsorganisation i Skandinavien. Och sen runt om i världen jobbar vi med agenter. Och där går vi in och sponsrar agenterna så vi har en person som är 100% med bara våra produkter ute i deras verklighet och träffar kunder och på det sättet växer. Annars kan det vara jättesvårt just det här med att jobba med agenter. Men vi har hittat en ganska bra modell för att nå fram. Mm. Ni har ju kommit igång lite grann med försäljningen nu. Kan du berätta lite grann hur mycket ni omsätter och hur det går? Försäljningen, vi kan säga egentligen det är det här året som vi har börjat bygga upp försäljningen. Tidigare har vi haft en liten omsättning, mycket baserat på egentligen att kliniker som har kört fristående studier har betalat för materialet för att köra studierna. Något som vi verkligen uppskattat, men det gör ju också att våra försäljningssiffror ser mycket, mycket lägre ut. Men alternativet hade ju varit 0 då, så vi är väldigt glada att de faktiskt har velat handla
produkten under den här tiden. Sen under det här året har vi börjat få in ordrar som är på nivån för våran del ungefär 500 000 per order. Och det har börjat rulla in sådana frekvent, så att vi på en order har vi liksom nått upp egentligen till vad vi har sålt för tidigare. Så vi räknar med i år att omsätta i alla fall en 3,5 miljoner. Mm. Och när ni får en sån här order då, hur ser de ut? Är det en engångsbeställning eller är det satt som ett intervall att man ska köpa under flera år? Kan ja, berätta lite? Alltså när vi får nya distributörer så behöver de gå in och registrera produkten i den regionen och ta på sig kostnaden för det. Sen så får de också binda sig till en minimivolym som är då motsvarande ett antal miljoner över de första 2-3 åren. Och nu när vi plockar in ordrar så är det återkommande ordrar från stora brännskademottagningar och sjukhus. Så att de behöver ju göra flera sådana här ordrar varje år för att kunna hålla uppe. Och vi har sett att intresset, direkt när de börjar jobba med produkten så finns det ett jätteintresse. För man är inte intresserad av vad man kallar då sårvård och lägga om sår utan att få någon progress framåt. Utan man vill använda produkter där man egentligen kan låta kroppen ta hand om såret själv med hjälp av den här sårskorpan och inte behöva det här konstanta omläggandet. Alltså det är en jättebelastning för sjukvården just att ta hand om de här patienterna som kommer in och man ska lägga om dem kanske 3 gånger i veckan. Och tänk på det här såret som var 35 år. 3 gånger i veckan, 35 år. Det är inte bara patientens liv som är förstört. Och det här är faktiskt det som står för största kostnaden, alltså som enskilda part inom svensk sjukvård. Man pratar någonstans 3-4% av hela sjukvårdsbudgeten går till den här typen av omläggningar. Mm. Ja, det låter som att man kan spara en hel del pengar inom sjukvården genom att använda era produkter då, med andra ord. Ni tar ju in 40 miljoner i nyemission här i samband med att ni listar er. Vad ska ni göra med de här? Det är ju marknadsföring nu. Vi har som sagt baserat det här forskningsstadiet och stadiet där vi behöver egentligen hitta stöd för vår medicintekniska utrustning som vi har. Så vad vi satsar på idag det är ju att trycka ut produkterna. Så det är marknadsföring och hjälpa och pusha våra agenter så att vi verkligen får bra tillväxt. Mm. Då tackar vi S2 Medical och önskar er lycka till då med listningen på First North. Tack! Tack då!